Ja, Wendell Fund en his 12. Riktigt fina. Moderniserad här i år. Jag 92 faktiskt. Jag knappar ner den här hissen hemma. Och den tog jag hand om. Jo, och Adda mina DV. Kommer jag ihåg relateringarna jag såg i filmen. Fast din DV-panel har skruvat typ så här. Så den ligger som små bitar. Ja. Jag ska så få det. Bottendriven. Plan 1. Ska vi åka till översta man är. Låst. Jaha. Ja, men bakdörren bakom dig. Det var också sådär glasat som den här. Plan 9. Femman tror jag det var. Ja. Fyra kan vi ta. Nej, fyra. För det är inåt mot Söderhamn. Okej. Okay. Nu ska vi ta en kabin. Vi ska åka den andra isen också. Ja, men det står säkert fyra. Vi gjorde det i alla fall. Gamla tyska. Plan 4. Ja. Men det är för ett kärfält här. De lever också. Så de växer lite. Åh, täckte över gamla våningsvisar. Eller hålet. Fokus, kassa, fokuskamera. Det här var dålig ledning. Oj, den kanske trasig den här då? Nej, den kommer ju upp precis. Ja, vi får fönstret och våningsvisa den med. Plan. Jag stannar en jämt då. Fint. Den här hissen har ingen bakdörr här. Den är lite mindre. Det ser ut som den är lite skakigare än någonting kan. Ja. Plan 9. Och nu till fyllande. Kan vi titta på panelen här? Mm. You have two nice Tucson operator. We're doing this by his group. Focus, please. Plan 4. Jag vill bli nästa. That's it.